brukar vi ha här på biblioteket några gånger varje år. Men nu som läget är så har vårens bokfrukost ställts in. Men vi vill ju gärna ha bokfrukostar ändå och tipsa er och inspirera om läsning. Så idag sitter Katarina och jag här och vi ska prata om påskekrim. Men Katarina, vad är påskekrim? Ja, påskekrim, det är ju, härstammar ju från Norge och det har en tradition så långt som 100 år tillbaka. Och då var det ju liksom tanken att man åkte under påsken, åkte man till sin hytte och så åkte man skidor på dagarna och på kvällen då satt man framför brasan och kosade sig under filten och läste en riktigt bra deckare. Så det har ju blivit så att i Norge då är det ju också så att många deckarförfattare ger ut böcker till påsk. Och det sänds också jättemycket kriminalseriedeckare på tv också. Ja, spännande. Precis. Vad har du i deckarhögen? Ja, och den första boken, den kvalar kanske inte riktigt in som deckare. Men den är där och snuddar i alla fall. Och så är den så härligt påskgul och fin också. Den heter Lite död runt ögonen. Och är skriven av en debutant som heter David Erleman. Och det här ger verkligen mer smak kan jag säga. Det handlar om Arto. Som för 2 år sedan så hittade han sin flickvän Sofia död. Hon hittas i sängen, i sin egen säng med en spruta i armen så hon har dött av en överdos. Arto och Sofia, de har en dotter tillsammans, 4-åriga Bodil. Och de har levt ett missbrukarliv. Men Sofia, hon lyckades ta sig ur det här så fort hon blev gravid. Så hon slutade med droger, skaffade sig en utbildning, ett jobb och en lägenhet. Det är ganska oförklarligt då att hon har hittats död med, på grund av en överdos. Arto han har haft det lite krångligare att ta sig ur det här missbrukarlivet. Men i och med att nu han är ensamstående pappa, då fixar han också det här. Då får han den styrkan. Arto han har tät kontakt med de sociala myndigheterna eftersom han har den bakgrund han har. Men de hittar ingenting att klaga på för att han lever det perfekta livet och är en väldigt bra förälder då till sin dotter. Han gör allt för henne. Men en dag så utsätts han för falsk ryktesspridning. Han jobbar som kock men har ju naturligtvis svårt att få jobba som kock på med kvällsarbeten och sådär. Men han har lyckats få ett jobb på en matbespisning på en gymnasieskola. Och det trivs han jättebra med. Men så blir han en dag anklagad för att ha försökt sälja droger till eleverna. Och det här kan ju inte rektorn liksom godta utan han får sparken med omedelbar verkan. Så nu står han där utan referenser och har inget jobb. Han söker och söker, försöker hitta ett jobb men det går inte. Så till slut för att försörja sig och sin dotter så måste han ge sig in på sin kriminella bana igen. Och det innebär att han stjäl dyra bilar och säljer vidare. Och jag tycker författaren lyckas jättebra med att man får sympatier för honom fast han ljuger, han håller på med kriminalitet och sådär. Men ändå så hejar man hela tiden på honom. Så en väldigt bra debut tycker jag. Och på framsidan så ser vi här står det en hisnande bladvändare som berör på djupet. Stina Jackson är det som har skrivit det och henne återkommer vi till alldeles strax. Vad spännande. Det kanske är något med den här tiden som känns ja, men lite orolig och man funderar mycket på det som händer i världen och här hemma som har gjort att jag har läst lite andra böcker än vad jag brukar läsa. Jag har läst de här riktigt så här jag har läst flera mysdeckare och ett par av dem är skrivna av Christopher Holst. Det här är hans första bok om Silla Storm och den heter Söta röda sommardrömmar. Och Silla Storm, hon är en journalist. Hon jobbar på en sån här lite skvallertidning eller kändistidning. Och när boken börjar så har hon precis blivit lämnad av sin kille eller sambo. Och hon har bestämt sig för att göra en riktig nystart i sitt liv. Nu är det midsommarafton och hon sitter på en båt på väg ut i skärgården i Stockholm till en ö som heter Bullholmen. Och där har hon köpt en kolonistuga och det här blir hennes första möte med sin nya fina stuga.
Där tänker hon att hon ska läka sina hjärtesår och börja om sitt liv på egen hand. När hon kommer dit till stugan så hon är nyfiken på sina grannar där. Det är så här fint mysigt koloniområde. Men hon bestämmer sig för att vänta till dagen därpå för att bekanta sig med dem. För midsommarafton då har ju folk fullt upp med att fira och umgås och sådär. Så hon hänger för sig själv i sin stuga. Hon dricker vin och sitter och bara tar det lugnt och så. Och sen somnar hon på kvällen i sin rottingstol utanför huset. Och vaknar mitt i natten av att någon skriker. Och trots att Silla är ganska konflikträdd och egentligen önskar att hon var mer, liksom hade lite mer kurage så där och vågade säga ifrån och stå upp och så, så ger hon sig ut för att se var det här skriket kommer ifrån, om det är någon som är illa ute. Och hon får också syn på en tjej och kille som bråkar med varann, ett ungt par, men det verkar ändå okej och de här killarna och tjejerna, de skiljs åt och det är liksom ingen fara så. Så Silla hon går hem igen och tänker att ja, men det verkar ju rätt okej ändå. Sen morgonen efter så vaknar hon av att någon bankar på hennes stugdörr. Och utanför så står en äldre kvinna som visar sig vara Sillas stuggranne. Och den här kvinnan hon heter Rosie. Och Rosie berättar att har du inte hört? Det är någon som har blivit mördad. Det är en flicka som är död. Så det har hänt den här midsommarnatten. Och Silla och Rosie de går ju ut för att ta reda på vad som har hänt och lyssna in vad grannarna pratar om och sådär. Och de båda kan man väl säga är väldigt nyfikna. Silla har ju sin journalist-ådra som går igång direkt ändå, fast det är lite läskigt. De här två, Rosie och Silla, de blir vänner, en ganska omaka vänskap. Och de dras in i det här mordfallet, eller dödsfallet. Och till den ön så kommer förstås polisen. Och en av poliserna är den skönlockige Adam, som visar sig ha en alldeles speciell relation till Rosie. I nästa del, som heter Blå blå höstvågor, så får man fortsätta följa Silla och Rosie. Men den här gången då har Rosie vunnit ett presentkort på ett nyöppnat spa just på den här Bullholmen där de har sina kolonistugor. Och förstås, när de åker dit och ska bo över en weekend så börjar det hända mystiska saker. Det här är såna riktiga mysdeckare om man behöver fly vardagen en stund, och de har också en viss dos romance. Mm. Jag har ju rena rama motsatsen till de här böckerna nu då. För jag har Niklas Natt och dag 1793 och 1794. Och jag kände mig väldigt länge kluven till de här böckerna. De har ju fått jättebra kritik, många priser och sådär. Men jag har ju också hört samtidigt att de ska vara väldigt äckliga och läskiga. Så jag har liksom haft dem på sidan så. Jag har inte vågat läsa dem. Nej. Men sen när jag väl började, då var jag helt fast. Och jag lyssnade ju på mina böcker. Så jag körde ju bägge två i ett svep. Jag kunde inte sluta. Och då fick jag ju chansen då att leva 1700-talsliv i 30 timmar. Och det är jättehäftigt tycker jag. De utspelas i Stockholm. Och det är mycket äckligt och lite väl makabert skrivet. Och när man lyssnar på böckerna då har man ju inte ens chansen liksom att skumma. Utan det kommer rakt in i öronen så här. Men de innehåller så mycket. Det är liksom, man känner dofterna där på Stockholms gator, det är kärlek, det är väldigt mycket personligheter man lär känna, och så är det ju deckare också då. Och jag väntar väldigt ivrigt på del 3, man kanske kan satsa pengar på att den ska heta 1795, jag vet inte, det ska bli en trilogi. Ja, precis. Den här boken finns även på Biblio, inte att lyssna på men väl att läsa texten, den första boken vill säga. Men det är ingenting för de känsliga, ingenting för känsliga lyssnare, man kan säga sådär som man varnar i TV och sådär ibland. Ja, ingenting för dem, nej, men väldigt bra. Nästa bok, den heter Min syster, seriemördaren, och är skriven av Oinkan Brightwaite. Den här kom tidigare i år. När Koredes lilla syster Ayola ringer så förstår Koredes snabbt vad det handlar om och vad hon förväntas göra. Hon ska packa sina städsaker, sina gummihandskar och vara beredd på det allra värsta. För det visar sig nämligen att Ayola, hon har den
fula eller hemska ovana att döda sina pojkvänner. Det är i alla fall tredje gången det händer nu. Hon säger att hon gör det i självförsvar, men det är tveksamt om det verkligen är därför. Men som den goda stora syster som Koreda är så ställer hon upp att röja undan spåren efter Ayolas framfart med mordvapnen. Så hon städar, tar bort allt blod och gör en plan för hur de ska forsla bort kroppen och så vidare. Det här är en del av syskonskapet kan man väl säga. Blod är ju rätt tjockt i en familjerelation. Men så fattar Ayola intresse för den läkare som Koreda arbetar tillsammans med. Och den läkare som hon också har varit så djupt förälskad i under väldigt lång tid. Och vad händer om Ayola bestämmer sig för att döda även honom? Mm. Nu ställs ju Koreda på prov verkligen. Vem är hon mest lojal med? Vill hon liksom följa sitt hjärta eller är det bandet till systern som är starkast? Vad det nu kan tänkas leda fram till den här relationen. Förhållandet mellan Ayola och läkaren. Det här är en thriller från Nigeria som är väldigt så här svart humor. Men det handlar också mycket om just den här syskonrelationen. Man kanske inte går så långt som man hjälper en mördande syskon. Det kanske inte så många ställs inför. Men hur långt kan en relation sträcka sig? Vilket ansvar har man och vilken lojalitet har man? Jag tyckte den var väldigt bra. Snabbläst och just det här liksom svarta gillade jag. Mörkare. Mm. Nu återkommer vi till Stina Jackson som jag pratade om här på, som rekommenderade Erlemans bok. Och här är det hennes egen bok, Silvervägen. Det är en otroligt prisad bok som utspelar sig i Västerbotten där författaren kommer ifrån. Och numera så bor hon i USA. Hon fick tydligen den här idén till den här boken när hon läste om hon såg en dokumentär faktiskt om Highway of Tears, en väg i Kanada där det har försvunnit kvinnor under 40 års tid. Så då tänkte hon på miljön i Västerbotten där hon kommer ifrån och så skrev hon boken som handlar om att två unga kvinnor försvinner från samma väg med 3 års mellanrum. Och den första flickans pappa, han kan inte släppa det här att hans dotter försvann och han hoppas fortfarande och tror att hon är vid liv. Och det innebär att han varje natt kör längs den här vägen för att hitta något spår efter sin försvunna dotter. Och den här boken den blev utsedd till Sveriges bästa kriminalroman 2018 och en uppföljare till boken gavs ut på Skärtorsdagen. Och den heter Ödesmark och den ser ju väl båda fram emot. Verkligen. Mm. Det ska ju vara en, det är ingen fortsättning kan man säga, utan det är bara liksom en uppföljare, en helt fristående bok. Men den här boken finns också på Biblio att läsa, så då behöver man inte ta sig till biblioteket i coronatider. Mm. Och nu tänkte jag berätta lite om en favoritförfattare i deckargenren. Hon heter Kristina Appelqvist, det är säkert någon som har läst henne. Det här du har inte det, nej, men du har ju något det. Att se fram emot. Jaha. Det här är första delen som heter Minns mig som en ängel. Där man för första gången då möter de olika personer som sen blir återkommande i de här böckerna. Böckerna utspelar sig på Västgöta universitet, som väl är ett påhittat universitet, som ligger i Skövde. Och man följer främst en litteraturvetare som heter Helena Waller och rektorn på det universitetet, Emma Lundgren. Och de lyckas hamna i de mest märkliga mysterier. I den här första boken som kom 2014, där är själva Svenska Akademin med och blir drabbade, kan man säga. Men jag tänkte faktiskt prata egentligen mer lite kort om hennes senaste i den här serien som heter En giftig skandal. Och den är utlånad just nu så jag hann liksom inte få den i handen. Men i den boken så är det dags för en internationell deckarfestival på Västgöta universitet som Helena Waller arbetar med. Och temat för festivalen det är Agatha Christie. Och i en tidningsannons som trycks i tidningen här i Skövde några dagar innan så har det smygit sig in en extra rad. Det står nämligen så här. Härmed tillkännages att ett mord kommer att äga rum i Götasalen fredagen den 1 juni klockan 20.00. Men vem är det som har lagt till det där i annonsen? Det är ingen av de ansvariga arrangörerna som känner igen det. Man förstår ju vilken mardröm. Är det någon som vill skämta men ganska osmakligt?
ingen vet. Så det är med en viss oro som man drar igång festivalen och särskilt den efterföljande middagen som då äger rum i Götasalen. Men allt verkar lugnt och fridfullt tills en av gästerna faller död ner. Ja, det är tätt för mordfallen för Helena Waller och hennes vänner. Det är ett otursdrabbat universitet och nu börjar återigen då jakten på mördaren samtidigt som det också uppdagas en hel del hemligheter om just Agatha Christie. Det här är en jättehärlig deckare eller deckarserie helt i verkligen Agatha Christies eller Maria Langs anda. Och just de här, den här senaste då, En giftig skandal, så är det en lång rad blinkningar också till Agatha Christies böcker som ett mord annonseras och Siankalium och champagne och så. Så den är verkligen en maffig hyllning till Agatha Christie. En ny stjärna på den svenska deckarhimlen, det är ju Maria Adolfsson som kom ut med den här boken Felsteg 2018, Stormvarning 2019 och den vårens bok då, eller vinterns bok Mellan djävulen och havet, den var, de var alla utlånade just nu och ganska lång kö på den. Men man ska ju börja med den första, för här är det ju verkligen viktigt att man följer böckerna i ordning. Och här skulle jag haft den där mord i ordning som jag skulle visa, ja, det går lite bort. Ja. Ett bra hjälpmedel, ja, om man vill få koll på deckarserierna. Ja, att man kan verkligen se alla böcker i läsordning. Mm. Mm. Det finns med i egen liten bok. Ja. Maria Adolfsson då, hon skriver om ett fiktivt land som heter Doggerland, men det har faktiskt funnits en gång i Nordsjön under istiden. Man brukar säga ibland så att det på Doggers bankar och sådär när det är väderrapporten och sådär. Men de här böckerna, de tar på ett väldigt trovärdigt sätt tycker jag upp både Doggers kultur och Doggers språk och sådär. Så det är en stor del av behållningen i böckerna. Men det är absolut inget fel på deckarhistorierna, de är väldigt bra. De här mordgåtorna, och vi följer kriminalinspektör Karin Eiken Hornby. Hon har en hel del med sig i sitt bagage som gör att hon ibland har det svårt att hålla sig på rätt sida om lagen. Och de här har jag också lyssnat på, så jag har ju tillbringat 45 timmar i Doggerland. Jag skulle väldigt gärna vilja åka dit, ja, men det finns ju ingen möjlighet, för man skulle gärna vilja uppleva de här olika öarna, Nordön och Sydön. Ja, det är verkligen så levande när man läser den, att man är ju där liksom. Jättehäftiga. Så vi får hoppas att hon fortsätter skriva, att det blir en riktigt lång serie. Precis. Om Doggerland. Vi tänkte avsluta med en bok som vi båda har läst. Ja. Eller du har lyssnat, jag har läst. Mm. Det är den här, En helt vanlig familj av Mattias Edvardsson. Och det är väl inte heller riktigt en deckare, men det är ju ett mordfall som på något sätt sätter igång hela, eller som handlingen utgår ifrån. Mm. Det är ju oftast bäst med de böckerna, som deckarna tycker jag, som är så mycket inuti så mycket människorna, psykologiskt och så. Och det här är ju verkligen det. I den här boken så träffar vi på en pappa som är präst, en mamma som är advokat och en 19-årig dotter. Och den här dottern, hon vänder upp och ner på allas tillvaro när hon blir anklagad för mord. För vad är det som har hänt? Kan hon verkligen göra en sån sak? Föräldrarna tänker att hon har levt, men hon har gått till jobbet på helgerna, skött skolan, inga problem. Hon har väl knappt träffat killar, tror de i alla fall. Mm. Ja. Så den här familjen, den utsätts ju för en jättestor prövning verkligen, och föräldrarna vill göra allt för sin dotter för att få henne fri från de här misstankarna. Men det är inte alltid de kanske pratar med varandra om det de gör. Nej. Så det visar sig att alla har ganska stora hemligheter. Jag har ju läst den och jag tyckte den var supersnyggt skriven. Man följer först pappan, sen dottern, sen mamman. Så man får ju liksom tre vägar in i den här historien. Mm. Och du som lyssnar på den. Ja, jag tyckte den var underbar, helt perfekt att lyssna på, eftersom det är olika skådespelare som läser de olika personernas. Alltså de får en varsin röst. Mm. Så det blev nästan som radioteater, fast det ändå är tre olika delar. De pratar ju aldrig med varandra. Nej. Men väldigt, väldigt bra och jättehäftigt. Och han kommer också med en ny bok i sommar. Jaha. Goda grannar heter den. Och det ska vara en
också en deckare, om den hårfina gränsen mellan rätt och fel och om faran med att komma sina grannar allt för nära. Den ser jag fram emot. Ja, jag gillar hans böcker verkligen. Ja, det känns ju som att det här är hans debut fast han har skrivit böcker tidigare. Precis, men det här blev genomslaget. Ja. Exakt. Ja. Vi hoppas att ni har blivit lite inspirerade till att läsa deckare i påsk här. Men det är ju svåra tider och alla kan inte ta sig ut, ska inte gå ut, inte komma till biblioteket. Och för att hjälpa er och stötta upp nu så har vi har en tjänst som heter Boken kommer. Den finns hela tiden, den är kostnadsfri och en service till den som på grund av hög ålder, långvarig sjukdom, rörelsehinder, inte själv kan komma till biblioteket. Och nu har vi utökat den tjänsten så att är man 70 plus eller tillhör någon av riskgrupperna som annars, när man annars är ute normalt i vardagen liksom i sitt liv, så har man också chans att få Boken kommer. Och då får man höra av sig till oss på biblioteket och så plockar vi ihop böcker till er och levererar hem. Och det här gäller ju så länge inga andra direktiv kommer som berör vår verksamhet på något sätt. Men det är ett sätt för er att verkligen få hemläsning nu. Så. Men, och annars så finns det ju Biblio som man kan ladda ner, appen, och där kan man både lyssna på böcker och läsa på böcker, och det kan man göra i sin telefon eller i sin padda, så det har man ju också en bra möjlighet. Allt som behövs är lånekortsnummer eller personnummer och sin PIN-kod på lånekortet. Ja, och det går ju fint att ringa till oss och fråga om man har svårt att ladda ner eller inte riktigt vet hur man ska göra, så hör av till oss. Ja, tack så mycket för att ni har varit med. Tack, glad påsk. Glad påsk.